Hej och välkomna till ett nytt samtal hos oss på Erik Hultgrens bokhandel. Idag har jag Micke Leijnegard vid min sida. Välkommen hit. Tack så jättemycket. Vad roligt att ha dig hos oss. Det är väldigt kul att få komma hit. Och du är ju aktuell med den här. Ja. Roten till allt ont. Mm. Jag tänker så här. Alltså, du är så här känd från tv och... Mm. Med det talade ordet. Hur har det varit att skriva? Jag vet att du har skrivit en bok innan för länge sedan. Men hur var det nu att komma med en ny bok? Alltså det här är ju en roman och det är ju debut. Mm. Och det är ju stort på väldigt många sätt. Just för att man har ju, jag har läst alltid. Mm. Läsande barn redan. Mm. Och verkligen älskat romanformen. Så det har ju varit en bävan att försöka. Okay. För det är ju ett försök. Mm. Och sen tyckte förlaget att försöket såg lovande ut. Aha. Och har lotsat mig och hjälpt mig och följt mig hela vägen. Mm. Då. Och när den nu står här som en riktig bok, det är lite svårt att fatta. Faktiskt. Det är så? Ja, det är nog, eller det är det största jag har gjort i mitt liv. Men vad fint! Ja, men så är det. Och det är inte bara fint, det är också oerhört... svårt. Jag tror det har varit svårt. Ja, det har varit. Det är också, jag ser framför mig en kamp när jag ser boken. Det är ett otroligt slit. Otroligt roligt. Mm. Men mycket, väldigt, väldigt svårt. Jättesvårt. Jag är full av ödmjukhet inför alla som har förfärdigat, skrivit klart och fått den utgiven. Det är en otrolig resa. Men ja, det är häftigt. Jag tänker, du ändå var vid det talade ordet och var så här som vi gör nu. Ja. Men det här är en helt annan form av kommunikation. Ja, och det är klart att man kan ju säga att jag har väl haft fördelar av att ha skrivit i hela mitt liv. Mm. Alltså, man skriver korta påannonser och telegramtexter på radion och så här. Så att jag har ju hållit igång ett skrivande. Ja. Men det är ju en annan form av skrivande. Mm. Och det har också varit en belastning. Det har varit svårt att frigöra sig. Och skriva längre? Ja. Men hur blev det en bok nu då, tänkte jag? Alltså vart kom fröet ifrån? Det är en gammal idé. Mm, okay, ja. Och jag har alltid någonstans, kanske inte drömt om, men ändå tänkt mig att det är författare jag ska vara. Mm. Det ligger mer för mig än snabba etermedier som radio och tv. Ja. Men det fanns liksom inga fasta anställningar här på den här fabriken. Nej, precis. Här är det bara mer... Ja. Bara försöka. Så jag var ju tvungen att jobb. Ja. I väntan på att jag då skulle våga mig på att skriva. Och sen tänker jag också att när man jobbar ganska mycket hinner man ju inte skriva heller. På samma sätt, eller? Ja, men så är det ju. Och om man dessutom sysslar med gestaltning eller... Uttryck, så blir man ju också... Då kanske jag inte hade hungern riktigt när jag kom hem. Nej. Alltid. Men efter ett tag kände jag, nu måste jag göra det. Ja. Om det ska bli något. Och det är 7 år sedan. Oj. Jag började. Fast det är fler än du som säger att det tar lång tid att skriva. Det tar lång tid. Sen har jag skrivit på helger och kvällar då och så. Mm. För jag har jobbat som sagt. Men sörj att jag inte började tidigare. Å andra sidan är jag inte säker på att jag hade klarat av det tidigare. Nej, alltså, så tänker jag med. Ja. Men berätta nu vad den handlar om, för jag har inte hunnit läsa den än. Så... Om vi tänker oss en tid som är på pricken lik vår, men det är ju ett påhitt förstås, ja. Det är en roman. Ja. Men det påminner väldigt mycket om livet vi lever. Det är politiskt deprimerat, det är lite hopplöst, lite kanske till och med lite... passivt och förlamat rent allmänt. Om man då jämför med till exempel 60- och 70-talen som var de pulserade av framtidstro från vänster. Ja, just det. 80- och 90-talen pulserade av framtidstro från höger. Ja. Men vad tror vi på nu? Ja, det är ingen som riktigt vet. Nej. Den enda riktning man ser är väl bakåt då. 50-talet pratar man om. Mm. 1800-talet kanske. Men det är svårt att se visioner. Ja. I detta träder plötsligt ett litet gäng till synes vanliga medelsvensson-svenskar fram och börjar agera som vore de sagohjältar för att ställa saker till rätta. Men funkar det då?
Eller du kanske inte ska berätta det. Får man väl se. Ja. Men, ja. Men... Ja, nej, vi avslöjar ingenting. Det är bara, förlåt, jag ska läsa det istället. Ja, ja, men det tycker jag du ska göra. Jag vill gärna höra vad du tycker. Mm. Sen. Men problemet med dessa sagohjältar, wannabes, är ju att den här politiskt deprimerade samtiden är ju svår jämfört med Robin Hoods Sherwoodskog på 1200-talet. Ja. Den är mer komplex. Så det har varit ett jäkla slit, för att prata franska, att försöka lotsa de här, eller följa dem, eller hur man nu gör som författare. Ja, få ihop dem. Eller? Ja, vem är sheriffen av Nottingham? Vem är prins John? Om mitt gäng är Robin Hood och Lady Marion och Lille John. Exakt, det är det som är frågan. Mm. Finns de ens? Kanske nu ska jag... Ja, exakt. Ja. Kanske inte så tydligt. Det är en retorisk fråga eftersom jag inte har läst den än. Nej, men de är ju inte lika tydliga som på medeltiden. Nej. Men de finns. Ja, och spännande. Mm. Det, ja, men... Ja, jag tänker så här att... Nu har jag har faktiskt ingen mer fråga just nu. Nej, det är lugnt. Så att, eftersom jag inte har läst. Du vill bara kasta över boken och läsa. Ja, precis. Jag åker hem nu och läser den här, tycker jag. Men tack snälla Micke för att du kom till oss. Det är jag som ska tacka. Mm.